Nu tändas tusen jule. Nu är det andra advent. På jordens mörka. Pepparkakor. Och tusen, tusen strån. Väl möter vi Monica Zetterlund under vinrankan förstås. Och så presenterar jag den perfekta lösningen på alla dubbelarbetande kvinnors problem, nämligen den moderna battlen. Och så har jag gjort ett reportage om människor som bor i indiantält året om i Wales. Och så för första gången i svensk tv, Fantomen på operan. Och Mikael Samuelsson som spelar Fantomen, han ska försöka hinna hit efter föreställningen. Och Mona Sahlin, välkommen hit. Tack. Dubbelarbetande, flerbarnsmamma. Ja. Före detta minister. Jo, vi fick väldigt starka och positiva reaktioner på förra veckans program där Ebbe Carlsson var med. Jag har faktiskt aldrig varit med om maken förut. Men det var en del tittare som blev väldigt arga på mig därför att jag satt och hostade på Ebbe. Nu kan jag försäkra att jag hade kollat upp att det inte var någon fara. Men för säkerhets skull så sökte jag i alla fall upp Ebbe igen. Du visste ju att jag var sjuk, men du brydde dig inte om det. Nej, det är så att dels så var du ju inte smittsam. Det hade vi ju koll. Du hade kollat med två läkare, jag hade kollat med Sven Britton. Och dels är det så att AIDS innebär i och för sig att man är infektionskänslig. Men det farliga är inte förkylningar och så, utan det farliga är alla de virus som man har dragit på sig och som man har i kroppen sedan ett långt liv. Men om man är lite sådär allmänt förkyld, ska man ändå inte hålla sig ifrån? Jo, man ska inte utsätta sig för onödiga risker, för att då, man är ju så sjuk ändå så man vill inte ha en förkylning också. Men det är inte så att en förkylning knäcker en AIDS-sjuk automatiskt. Vad har du fått för reaktioner efter programmet? Jag är oerhört överväldigad över de fantastiska reaktioner jag har fått. En jättehög brev, ytterligare mycket finns på sjukhuset och på jobbet. Många telefonsamtal och nästan bara positivt. Vad säger folk då? Det är väldigt många människor som har andra sjukdomar och som anhöriga som har sjukdomar som tackar för att någon har sagt någonting bra om vården. Och det är också många som tackar för att man talar öppet om sin sjukdom. Typiskt exempel är en kvinna som skriver att hon har varit psyksjuk och inte vågat tala med anhöriga vänner om det. Men nu tänker jag göra det. Mm. Blev du förvånad över de reaktioner som kom? Jag blev förvånad över att det är sån kraft i det, ja. Har det här inneburit att du har fått något nytt att göra? Ja, jag kan nog inte skriva och svara alla som har hört av sig, så jag får tacka på det här sättet. Men jag är mycket tagen av de reaktioner som har kommit. Vad ska du göra framöver? Ja, jag är väldigt trött eftersom det var en stor påfrestning att ställa upp hos dig. Och efteråt har det varit sånt enormt stå hej. Så jag ska försöka att hämta mig lite grann. We'll be right back.
Jag tror att jag tillhör den absolut mest gynnade kvinnliga generationen i historien faktiskt. Och jag tror ingenstans i världen att kvinnor kan välja hur de vill leva sina liv så fritt som här i Sverige. Och vad är resultatet av det? Jo, det är att vi är fullständigt slut utpumpade. Därför att man måste ju jobba. Man vill gärna ha barn, gärna några stycken. Man ska då gå på föräldramöten. Man måste hålla sig fräsch. Man ska sköta hushållsarbete. Ja, det tar aldrig slut. Jag åkte till England och där tror jag att jag hittade den perfekta lösningen på problemet. Be quiet. Get on with it. Have you washed your hands? Yes, I did do that earlier. Dry them as well? I did dry them. I suppose I call myself a housewife. Professional housewife. I'm not the archetypal Jeeves sort of chappy who struts around in stripy trousers and a black coat with wonderful pearls of wisdom being sown at the master's feet every 5 seconds. So you're going up to London now? I'm going up to London now. You'll be back at 4. About. Ish. Lisa's back at 6:30 and then you're going to the opera. Then we're going to the opera. And you will feed the children. Yes. Why did you become a butler? Not out of choice, really. I was flippant and young and, like every other arrogant boy of my age, decided I could make it on my own, doing exactly what I wanted. My mother wouldn't allow me to do that. So she had me enrolled as a skivvy in a formal establishment, and I was trained. In a formal establishment, was that? That was Buckingham Palace, and I was an underbutler in the silver pantry. Men där blev han inte så långvarig, Paddy. Hans något bohemiska sätt passade inte riktigt in i den mer strikta stil som rådde på Buckingham Palace. Så för 3 år sedan så började han istället arbeta hos Pat och Alec Wingnall. Are you the perfect butler, would you say? Not by any stretch of anybody's imagination am I the perfect anything. I wouldn't dare to be so conceited. No, I think perhaps for this house, yes. Why? Because it, rather like my character, it's erratic. And things, there's no routine. I loathe routine. I think every day is different. Isn't it hard to give service to children like you do? But I think it's very wrong that children should have everything done for them all the time. I think there may come a time in their lives when they can't afford to have servants. And they're going to have to do it for themselves. And if they don't know how to do it, they really are up shit creek without a paddle. The children did play him up at first. And Guy, certainly, my son, certainly got a pea rubbed into his nose at one stage, taken off the plate and rubbed into the nose. Yeah? All with a wonderful gesture and still serving around. Okay? He was so surprised. He didn't say anything. We didn't say anything. He never did it again. Just go through this evening. Right. I've left, there's a printout just there. Oh, you could sort of pull that off. Oops. I think... How many are we? I think we're going for 14. Right. At 8:30. We'll have some nibbles, some yep. Anchovies on toast. There's yep. Some olives and stuff. Champagne to start off with. Are they boozers this evening? I think, a number of them can stick it away. Right. So what makes a good butler then? I think an understanding and of how a household should run. Hi, how are you? And also to be extremely aware as to the wants and needs of the employers. You have to be born a diplomat to be a butler. There's always that situation where one has to bite the lip and say yes when one doesn't mean yes at all. And things will happen that one doesn't see or hear or know about. And it's, discretion is foremost. Did it ever happen to you that you knew more about the wife or the husband of the house than the partner? Yes, and that will never happen again. So what happened? I'm not at liberty to tell you. We'll leave it at that.
give them to me. I'll hold them. You'll probably want to take the top off that, then those bits off. No, we leave those on. I see, all right. As you are so informal in this house, isn't it hard to know when chat stops and service begins? No, not at all. It's an instinct. It's like knowing, you know, when to kill something that's going to kill you. And even though he is very rude sometimes, he does balance it in a very clever way and in just the right way. And he is very funny. Okay. Well, out of the way. What if the guests know, you know, all the things you are going through down here? What, in the flat, in fact, one's having a cigarette, picking the nose and scratching the bubble at the same time. Yeah. There we are. Good evening. Excellent. Where the hell is this? They're through there. Alex. Through there. Good evening. Oh, nice. Yes. Oh, lovely to see you. Good sir, evening. Good evening. Nice to you. Come in, let's have a drink. Yes, how do guests react to Paddington? I do find that many people, many modern people who have not had staff themselves, find him difficult to react to because they don't know how to react to staff. He very nearly, on one occasion, emptied a plate of food, I think it was a pudding actually, over one guest. And I think the guest would have deserved it. I mean, it was an awkward moment. And I know, even if this particular man did not, he was a lawyer, by the way, I know that he would have done it, because he's like that. No picking. No. Pick off that plate. Okay. Come on, get these out to me. Chop, chop, chop. Two at a time. Down, both hands, don't worry. Come on. We're on. Mush. Right. Back you come. Out the way, that's it. Och sen fick jag faktiskt sitta med där uppe också och smaka på den goda maten. Men det var roligare där nere. Would you like to have a butler yourself? I would love to have a butler. A proper one, an old fashioned one, Jeeves and Worcester sort of variety. Not the kind of. Not like me. I'd hate to have me looking after me. I couldn't cope with it. Det är underbart att ha en Paddington hemma. Både och. Jag blir så här kluven när jag ser det. Varför då? Ja, man är så van vid att man ska sköta allt själv. Mm. Man är väldigt van att sköta allt själv, håller jag med om. Jag har funderat på det, framförallt när du var arbetsmarknadsminister, men även nu. Hur 17 du får att gå ihop med 3 barn? Ja, det är inte utan man undrar själv ibland, men min man gör ju otroligt mycket. Jag menar, utan honom skulle det aldrig gå. Mm. Sen har man ju familjen för övrigt, mina föräldrar, mina syskon. Och man är som en stor familj på det viset. Alla måste ställa upp och hjälpa till. Mm. Men hur går det till rent praktiskt? När lämnar du? Du har en liten pojk som går på dagis. Hur dags börjar han på dagis? Ja, 7:30, 8 tiden. Vem lämnar? Ofta går vi båda två eller tar bilen tillsammans och lämnar. Vi hade en tanke en gång att en skulle lämna lite senare och den andra hämta lite tidigare, men det sprack. Mm. Och hur länge är han på dagis det? Ja, oftast mellan 4 och 5. Mm. Och för övrigt då, hur fungerar det? Har ni matsedel och sådär eller? Nej, vi är duktiga på storhandlar faktiskt. Mm. Att man storhandlar sådär som kött och korv och grönsaker och fryser in. Står och gör i ordning mat en gång i månaden så där riktigt mycket och fryser in. Menar du det? Ja, det är roligt faktiskt. Mm. Men ändå, det måste vara fruktansvärt pressande ändå jämt varje dag. Ja, det är det. Så det här med det dåliga samvetet, det tycker jag är jobbigt. Och det tror jag är något vi tjejer känner. Mm. Man tycker man hinner inte med jobbet ordentligt, inte barnen ordentligt, inte hemmet ordentligt, inte kärleken ordentligt och inte sig själv alls egentligen. Nej. Det är lite annorlunda när våra föräldrar var små. Eller när våra, vad var det jag inte säger nu? Jo, när min mamma var i min ålder så att säga. De kvinnor som arbetade då, de hade ofta hjälp hemma, det var en självklarhet. Eller också var man hemma. Ja, men vi gör allting på en gång.
Jag brukar jämföra med mamma ofta. Hon var hemma i 12 år. Mm. När det yngsta syskonet började skolan, då började hon jobba kvartstid och sen lite mer och mer. Det var liksom först hemma och sen ut. Vi gör ju tvärtom, va? Ut och jobba, karriär, utbildning. Sen får man slå sig hem så att säga för att få tid överhuvudtaget att vara familj och mamma och kvinna. Går det inte ut över jobbet det här att vara så pressad hela tiden? Jo, ibland gör, men dels man är ofta slarvig, man inte hinner förbereda sig. Och ibland blir det såna här riktiga galna situationer. Min mardröm var en dag när det var, vet, ungarna stökade, den yngste kissade på sig, ville inte gå till dagis. Och jag sprang runt då i underkjolen och en tjusig skjorta, så skulle jag stryka kjolen. Men tiden gick och vi höll på att missa bussen, för jag skulle ta bussen den dagen. Så att när alla ungarna var klara så drar jag bara mig på med kappan och åker. Så skulle jag träffa japaner i riksdagen den dagen. Det var när du var minister alltså? Ja. Och kommer till riksdagen och ska ta med jackan då. Tittar jag alltid i spegeln, va? Och så sitter de och väntar där, så jag ser dem där. Så drar jag upp jackan, bara under kjolen. Bara stäng. Och det var hemskt. Och då fick jag hjälp av en sekreterare. Så hon slet av sig sin kjol och jag på med den. Och hon älgade iväg och köpte ny. Och japanerna rörde inte en min. Fast de måste ha sett det. Så det är typiskt. Så kan det gå, ja. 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 Vad kommer dina barn, tror du, ha för minnen av dig när de blir stora? Vad är deras minnen av sin mamma? Ja, det ska man ju fråga dem, men de mår bra. Men jag försöker intala mig själv, och det tror jag håller, att om jag märker att ungarna mår dåligt, alltså att jag inte klarar det här, att de mår dåligt, då lägger jag av med det här konstiga jobbet som jag har just nu. Så jag hoppas de minns, ja, det fina vi ändå har tillsammans när vi är tillsammans. Mm. Och man städar ju inte så mycket som man borde göra, så att de kanske minns dammtussarna också. Vet jag. Men blir du inte irriterad då på den när det inte är städat hemma? Jo, men jag tänker bort det. Det blir, man får ju välja så att säga. Ofta är det nu 13-åringen som går och dammar och städar, för hon ser det. Lilla pigan i huset. Mm. Men kollegor och så utomlands, de måste ju tycka att du inte var klok när du var minister och inte ens hade städhjälp hemma. Ja, vi är som ett urkonstigt folk här uppe. Vi har ministrar som åker buss till jobbet och inte har bil. Mm. Och att vara ung kvinna med en massa barn. Och hade en man då som var pappaledig. De här japanerna skulle filma mig som exotisk minister. Men hela inslaget kommer handla om min man som var pappaledig. För det var det mest konstiga de hade varit med om. Men tror inte du om 50 år, när man ser tillbaka på oss i vår glansdagar, att man liksom kommer klia sig i huvudet och säga, vad fan tänkte de på när de flängde runt som skollade troll? Jo, det tror jag. Varför gör du ingenting åt det då? Är du smart så att du använder alla hjälpmedel, diskmaskin? Ja, efter mycket om och men. Jag var sådär som, nej, jag skulle diska. För att det är trevligt att diska, då får man vara i fri och tänka allt. Men nu vet jag inte hur man skulle varit utan diskmaskinen. Mm. Likadant med mikrougnen, nej, inte sånt. Nej. Men nu har vi det. Nej, det är precis så pinsam har jag också varit. Och så pinsam har jag också varit så att jag var absolut motståndare till städhjälp. Alltså, för man ska ta hand om sin egen skit, och barnen också ska lära sig att man tar hand om sin egen skit. Men det höll faktiskt på att leda till att jag höll på fullständigt säcka ihop förra omgången som vi körde här i tv, för att det går bara inte. Och på det sättet menar jag att sådana som du och jag nästan är farliga, för att det ser liksom ut, när man ser dig blicka ner från affischerna, så ser det ut som att detta är en människa som klarar allt. Men det gör man ju inte. Nej, det gör man inte. Och visst är vi idiotiska på det viset. Jag tänkte ofta om man skulle ha någon som skulle komma hem och städa. Jag är med sjutton på att jag skulle gå och städa i flera dygn innan, så att det skulle vara fint innan den här kom in. Ja. Men jag tror tiden ändå har kommit så långt nu att man söker sig hemåt. Det är inte fult längre att vilja vara hemma mer också med barnen. Va? Och jag tror inte det är fult heller att faktiskt efterfråga någon som hjälper till hemma. Fast det är ett problem då, för man har ju inte råd att betala något annat än svart. Nu har jag hittat en underbar kvinna som är pensionerad, som har hjälpt mig med barnen och som nu städar en dag och tvättar en dag. Och så kommer min mamma och lagar mat 2 dagar i veckan. Och det är himmelriket. Mm. Jag fattar inte varför jag inte har gjort så förut i alla dessa 17 år som jag har haft barn, som jag har sprungit som en idiot. Alltså. Mm. Men du gör inte så. Nej, jag har inte kommit dit än. Du har inte kommit, du är lite yngre än jag. Jag hoppas att du kommer komma dit. Tror jag. Ja, jag tror att man måste tänka om, alltså att det är den här vägen som vi har slagit in på är en återvändsgränd, alltså som bara leder till alla mina kompisar bränner ut sig fullständigt. Men bara man gör något åt, inte bara
situationen hemma utan också på jobbet då. Mm. För jag menar, det ska gå att vara minister och ha små barn. Mm. Det ska gå att organisera också andra arbetsplatser så att man kan gå hem tidigare ibland, att man kan ta hand om barnen, mm. kan vara borta. Mm. Så bara man inte lägger all börda på oss igen att vi ska fixa hemhjälp så att vi ska kunna jobba alla de där timmarna ändå. Så att det måste ske något både på jobbet och hemma. Mm. Och sen tror jag att det är vi som måste se till att det händer något. Det tror jag också. Och, sen, och även det där att man inte bara ska jobba och jobba utan att man faktiskt kan vara, att det är himla bra att vara hemma. Man känner ju det, det är, ungarna är ju bara små en gång och tiden den är så kort den där och missar man den så det är inget man kan ta igen. Nej, verkligen inte. Jobbet kan man förhoppningsvis ta igen, de flesta av oss i alla fall, men inte ungarna. När är det mysigast med ungarna nu då, tycker du? På morgnarna. Hinner du det om du ska lämna på 7:30 på dagen? Ja, de gånger man inte försöker bara somna om och somna om. Men när man blir väckt av en sån här liten knubb i hand och någon som vill ha välling, det är mysigt. Och helgerna, jag jobbar inte så mycket på helgerna. Inte lika mycket som andra politiker, va? Jag är hemma mera på kvällarna och helgerna. Och bara vara hemma, bara inte göra någonting. Och då är det faktiskt kul att städa, när man gör det då. Mm. Och bakom varje framgångsrik kvinna står en hjälpsam mamma. Är det inte så ja, också? Ja, det gör det. Mm. Utan mamma och pappa. Det. Men vi sitter här och pratar väldigt klokt. Jag kan slå vad om att imorgon, kanske inte imorgon men på måndag så kommer du att vara i farten igen. Lika idiotisk som förut. Hej. Hej Carolina. Hej Mona. Hej Charlie. Vill ni göra någonting? Ja, vi vill att du ska köra ett trick för oss nu. Mm. Oss utarbetade mammor. Du blir nervös. Ja, nej, nej. Bli inte nervös. Är det någon, jag kommer inte göra bort någon. Utan, är det någon som ska bli nervös så är det jag i så fall. Men det är jag inte just nu. Du kan hålla det. Ja, kortlek. Mm. Brukar fixa rätt bra. Mm. Olika kort. Ja. Nu gör vi så här. Du får ta så här stopp någonstans på vad som helst. Stopp? Där. Ja. Ta det kortet. Visa det för kameran där om du vill, så vänder jag mig. Oj, så jag såg det. Nej, det gör jag inte. Vänta, styrt. Det händer inte. Vänta, jag får tillbaka kortet. Ska jag visa upp det så. Men vi har inte kommit överens om detta innan, eller hur? Nej. Det är ett löfte. Eller, ja. Nej, men utan, det är kortet där. Mm. Så. Tror ni nu jag kan få kortet hoppa ur leken, göra 6 stycken snurra och landa i min högra hand utan att jag hinner och blinka? Ja. Nej, det tror inte jag. Nej, det tror inte jag heller. Ska jag göra ett mynttrick istället? Ja. Nej, nej, vi gör så här. Nästa. Nej. Jag åter den. Låter den här. Ska jag göra mynttrycket? Nej, jag ska. Dessa 2 korten ska hjälpa mig att hitta ditt kort. Men det är ett rent experiment. Vilket innebär att det kan gå käpprätt åt skogen. Vilket är konstigt eftersom vi är inom hus. Eller? Direktsändning. Efter flödet mot ett glittrande hav.
så långsamt efter flödet rakt mot min grav. Så långt bak i tiden innan templena byggdes för den himmelska friden, innan nödlorna föddes i de stormande haven, innan ökensolen brände bort den glänsande saven. Överhuvudtaget långt innan allt började snurra, det var sagt så en gång, om någon nu skulle undra. Vinrankan klättrar som 17 på listorna nu och ser faktiskt ut att ge Monica Zetterlund hennes första guldplatta någonsin, Monica. Ja, det vore väl kul. Det borde du ha haft många. Hundratals vid det här laget. Ja, i alla fall sjungit in hundratals. Ja. Bitar. Den här melodin tycker jag är väldigt vacker och hela plattan med nyskrivna låtar. Men ditt hjärta är egentligen hos jazzen. Ja, det är ju först och främst naturligtvis i och med att jag är uppväxt med det. Men så hade Expressen, det är väl något år sedan, en enkät då med unga popstjärnor. Och då var de så söta, de här flickorna, Eva Dahlgren och Ann-Louise Hofsten och sådär. Så att de hade mig som idol och då blev jag lite mallig. Och så tyckte jag ska försöka göra någonting, kanske lite annorlunda, men framförallt kanske lite annorlunda sound som det heter. Så då blev det, men hälften ska jag kanske påpeka, hälften av plattan är väl mer jazz och standardlåtar. Så det är väl lite 50-50. Ja, den är härlig i alla fall. Det är sån härlig dag idag tycker jag, vet du varför? Du är här, det är det viktigaste. Men alltså, i Värmland som man hittat den här lilla Lind. Är inte det otroligt? Ja, det är fantastiskt, men du ser att det är tåg i värmlänningarna. Ja, verkligen. Ända från början. Ja. Jag tror det glädjer svenska folket mycket mer än vilka räntesänkningar som helst. Det är otroligt hur engagerad man blir. Alltså. Ja, visst. Och du verkar må ovanligt bra. Ja, det gör jag. Vad beror det på, trolleri? Ja, nej. Ja, kanske det. Jag tittar på dig just nu. Jag tittade på det för var det 2 veckor sedan, någonting, 3. Birgitta Andersson var här och pratade om bland annat om sin gamla mamma och hennes knä. Och jag hade vrickat till mitt knä då för någon vecka innan det. Så tänkte jag, nej, nu ska jag ta och ringa Birgitta och fråga, hur är det här med laser?
ja, Birgitta, hon var så entusiastisk. Det måste du göra. Så fick jag telefonnummer så jag ringde till den här flickan eller kvinnan. Ja, vi har inte betalt henne. Det vill jag verkligen påpeka. Nej. Det är otroliga laser. Ja, alltså. Ja, men det är inte klokt. Är det inte bara trolleri? Nej, det kan ju i alla fall... Ja, det är klart, tro. Det ska man ju alltid göra på någonting. Mm. Men om det ska gå bra. Mm. Så pass mycket värmländsk trölkärring är jag, men det är inte bara det. Det är ju rent ljus i alla fall, det vet jag. Och det kan ju aldrig skada. Och sen, jag märkte ju överhuvudtaget, man får energi av rent ljus. Mm. Och ja, då hon fick se min rygg. Den är ju så krokig och vind och sne. Så hon, det är väl det som vi går in för mest nu. Mm, mm. Och huvudsaken att du blir bättre. Ja, ja, framförallt. Jag tyckte jag såg bara ett svart hål. Mm. Och i ändan på den tunneln så var det en rullstol. Va? Mm. Nu tycker jag det är ett ljus där borta i tunneln. Ja, det är härligt. Ja, visst. Du är så oändligt älskad. Jag tror inte man kan vara mer så där levande legend i Sverige än vad du är. Oh. Och ändå så har jag aldrig haft någon känsla av att du går omkring och känner dig stöddig och sådär. Att åh, vad jag är bra. Utan nästan tvärtom. Men, ja, det får jag säga. Nej, men vad skulle jag vara stödig för? Nej, men du skulle liksom vara rätt nöjd och lugn och jo. Säker och... Nej. Nej. Det är upp och ner, precis som ja, alla människor. Du är lite nervös innan du går in. Ja, det ska inte tala om. Nej, men jag har fått för mig det jag vill komma till. Att många av de sångare och sångerskor som man tycker allra mest om och som är allra störst, för dem är inte livet särskilt lätt. Att det på något sätt... Nej, det är det inte. För det är upp och ner. Mm. Och så är man osäker i och med att jag aldrig haft ett fast arbete sen jag slutade på Televerket. Mm. Och det gör det. Är man frilans så vet man inte. Rätt som det så ramlar jobben på en och sen kan du gå arbetslös kanske 1-2 år. Mm. Och dra på kanske gamla restskatter och vad du vill. Mm. Då du inte tjänar pengar. Mm. Till och med Monica Zeta. Ja... Mm. Men jag betalar för mig. Ja, tror sjutton det. Så jag har inte flyttat utomlands och tänker inte göra heller. Inte flytta till landet heller? Du är inga sådana här gröna vågare? Jo då, jag var väl lite grann så köpte ett ställe i början på 70-talet. Då jag lämnade den där stora kåken som var så rolig. Och trodde väl lite grann att det skulle lugna ner sig. Men det blev för jobbigt. Mm. Så den har min dotter och mina barnbarn och min våg. Men jag ska berätta någonting för er nu om några människor som är verkligen gröna vågare, alltså in absurdum. Ja. Det är nämligen i Wales i några oerhört vackra dalgångar där ett hundratal människor har slagit sig ner. Och där de bor i indiantält året runt. Och det gör de därför att de tycker att vår civilisation är skrutt på det hela taget. Och de vill leva nära naturen. Och man kan inte säga att det är någon tillfällig nyck heller, utan de härdar ut där vintrarna igenom. I kyla och regn och allt vad det är för någonting. För de som har bott där längst, de har bott där i över 14 år. I want a sheep, I want to get me a good night's sleep. Living in a home in the heart of the country. Coming here has brought together different threads in my life, if you like, that love of the outdoors and love of camping, together with the political thing of living lightly on the earth with the minimum amount of consumption and therefore keeping the pollution and the impact on the planet down. Very relaxed. This seems very, very nice to me, but in the winter, what is it like? Well, in the middle of winter, when we have a, you know, cold, frozen spell, it's lovely because the air's clear and crisp. And do you have the fire on all the time then? Oh yes, you have a nice big fire in the winter, and generally you get up in the morning and you've still got a glow in the fire in your feeders, and you just have to put some more wood on and get out the old blowpipe and give it a blow. Like that, and you're away. Mm-hmm. Right, you don't need to pull on the way. We call it the teepee village, and it is very much a village atmosphere because each teepee is its own self-contained living unit, its own household, if you like.
but it's also very much of a community. Yeah. You know, I say this place is a bit like a university. You've got the undergraduates who've just arrived, and some of them drop out after a couple of months, and then you've got people who graduated in TP Living, and you know, they're the teachers, and the ones who've been here longest are the professors, if you like. So you're a professor, right? I suppose so, yes. Alla som bor i TP Valley är individualister. En del försörjer sig som hantverkare. Andra lever på socialbidrag. Och nästan alla odlar sina egna grönsaker. Det gör till exempel Pat och Eva som har bott i TP Valley i 14 år. Hello, Pat. Hi. Can we come in? Sure. Okay, thank you. First came here about 9 years ago, just to visit, and I hated it then. Why did you hate it? There was a party going on, there was all these long-haired weirdos banging drums, and I didn't know what it was all about. I couldn't speak English or anything, couldn't communicate, and I just sat in a corner and cried, I think, because it was all too much. Why did you So what made you change your mind? Well, I kept coming back on holidays and stayed a bit longer every time, and oh, I just thought the people were amazing. Just like gods to me at the time. They all looked young and brown and healthy and very self-confident. Living in a house, I just feel cut off. I mean, as soon as there's windows, doors and walls, it's just can't hear the rain, can't hear the wind, and you're cut off. What is the biggest advantage with living here? Well, it's a much more natural way of life, I think. You're living much closer to nature. Isn't it very uncomfortable? Oh, no, it's much more comfortable than a house. Why? It's much more comfortable on the head. Houses, I think, are awful. Don't ever live in a house, everybody. Why not? I think houses are perfectly comfortable. Because they're square and they're ugly and you can't sit on the floor, you can't have rushes on the floor, you know, you can't listen to the sounds of nature. I think a lot of us up here felt that the land itself wasn't being used properly by the farmers generally in England, and the intensive farming. So it was a matter of trying to get hold of some of the land and heal the land and let the land heal itself. Which meant letting nature come back, letting a variety of species, letting the trees come back, encouraging diversity of nature by planting trees, and then trying to live amongst nature and in harmony with nature. What amazes me here is that the children don't go to school. It's always difficult for children in a school situation if they're seen as being radically different to the other children. They receive education here from their parents. They can all read and write and add up. Wait a sec. The milky bars are on me! Me and Ben have got a tea stall just up in the car park next to the shop. So there's a caravan shop here that sells whole foods, fruit and veg and stuff like that. Are you making good money out of it? Well, we usually get about £17 a day. What is best with living here? Just the freedom, I think, and it's just a nice place in the middle of the countryside. And Lou's having another cup of tea now. Okay. But aren't you afraid when you don't go to school, you know, that there is so much knowledge that you will not have compared to other people? Well, I'm not really worried about it that much, because I do learn quite a lot here as well. What do you learn? I just learn about everyday things, really. So who takes care of the kids? Everybody, really. Not just ours. I mean, we get other people's kids. We get ours. As I say, it's like a big family. Mm-hmm. A lot of the kids here don't go to school. Just a way of shifting responsibility, isn't it? Sending them to school, just leaving it up to someone else.
Whereas I'd rather put responsibility myself and have control of what she learns. Do you feel that you are very different to the kind of average mother and housewife? Well, we've all got the same problems, overall problems. But I feel privileged, really, being here. But it seems to be quite a lot of hard work. You have a big garden and you have to pick your woods every day, light fire. Do get the water, do the washing, yeah. But I don't get the stress with it. I mean, people here don't get fat. Don't find fat people here, but I don't think you'll find anybody as suffers from stress. So just living is kind of enough for you? Yeah. Oh, yeah, I think so. Plus not being part of whatever happens out there. And people are so unaware of what they're doing and where they come from, really. Ja, varför bodde ni i tält? Skulle du vilja, va? Ja. Nu är det kris, Stina. Ja, det är ju räntan för... menar ni? Mm. Ja, det är kris med allting. Det är kris nästan jämt. Jag menar, är det inte räntekris så är det gulfkris. Eller så har man 30-årskris. Jag menar, hur orkar folk? Hur länge har du varit ihop med Kjell, till exempel? Ja, det är faktiskt inte så lätt att svara på. Nej, men kanske är så konstigt. 5-6 år sammanlagt. Sjuårskrisen står för dörren. 40-årskrisen är väl mitt uppe i. Det blir kriskropp. Ja, och sen får du gå i kristerapi resten av livet. Allt det här krisandet som pågår till höger och vänster är faktiskt en ganska ny grej. Därför att förr, då räckte det med en rejäl kris kanske vart tionde år. På 50-talet var det Suezkrisen, på 60-talet Kubakrisen. På 70-talet så blev det oljekris. Men nu, de bara kommer tätare och tätare. Idag kan ingen människa orka hålla reda på alla olika kriser. Nej, men herregud, alltså det är krogkris, det är sjukvårdskris, det är en svensk filmkris samtidigt. Och överallt så vilar den här ekonomiska jättekrisen, nu med räntechock. Mm. Vi har privatteaterkris. Jag menar, nästa år får vi säkert se Pernilla Wahlgren ensam, utan kulisser, naken dansa. Ja. Ja, musikalen Kris. Ja. Nej, men, det kan... men alltså, redan i år så har det lanserats ett nytt ord, det här krismedvetande. Ja, men... Vad är krismedvetande? Ja. Är det inte bara ytterligare ett sätt för makthavarna att trycka dit vanligt folk? Ja, men bara för att politikerna har misslyckats med att hålla budgeten, då ska inte fru Svensson få köpa mikrovågsugn. Nej, nej. Pengarna ska in på banken. Som går omkull. Ja, men alltså det här förfärliga krismedvetandet, det har spritt sig ända in i våra privatliv. Men det har blivit status och kris. Om du sitter på en middag och någon frågar dig hur mår du, och du säger jo, tack, bra, då är det liksom samtalet slut, en återvändsgränd. Men säger du däremot det är kris, då är det intressant, då får du följdfrågor och sådär. Men har du upptäckt ett helt nytt sätt att leva? Jag krisar, alltså finns jag till. Ja, det psykologiska försvaret, de får väl döpa om sin gamla beredskapsbroschyr till Om krisen kommer. 1. Fyll badkaret med vatten. 2. Lägg dig ner. 3. Krisa. Ja, men alltså, krismedvetande. Alltså, det har blivit för mycket sånt där. Jag menar, kan inte någon börja lansera mysmedvetande? Jo, Carl Bildt, han har ju lite motigt med opinionen just nu. Så att han har faktiskt bett oss göra en film om hur man kan ha det mysigt utan pengar. Mm. Och i sann åtstramnings- och krisanda så har vi satsat på återanvändning. Vi kör en gammal rulle. Det går att klara sig gratis. Kan inte kosta något, sån tur att kärlek är någonting vi fått. Sån tur att du kan kyssa vännen din, sån tur att jag kan kyssa min. Ja, kärlek och lycka får man gratis på vår jord. Och alla så kan vi sprida snälla. Moms på nästan allt, så ska du minnas att ännu är glada skratt befriade från skatt. Och tror du inte på mig, kan du undersöka det, för det står i momsanvisningarna paragraf 23. Sån tur att lyckan inte kostar något, sån tur att kärlek är någonting vi får. Sån tur att kärlek är någonting vi fått. Sån tur att du kan kyssa
Som jag nämnt, att du har råd med skämt. Det går förresten rykten att finansministern sa till Palme och de andra i regeringen en dag. Som tur att lyckan inte kostar något, som tur att kärlek är någonting vi fått, som tur att du kan kyssa vännen din, och som tur att jag kan kyssa min. Mikael Samuelsson, Fantomen och Anna Jensen, som du får verkligen skynda dig på om du ska hinna få av den här fruktansvärda masken. Alltså, den är verkligen läskig att se på så här nära håll. Jag har just läst i tidningen att du ska bräcka Jarl Kulle. Du ska spela 2 säsonger till Fantomen på Operan. Mm, 4:e år blir det. Hur många föreställningar blir det då? Ja, fortsätter vi till in på våren 93 så ska det bli alltså ett nytt rekord, och det ska vi komma över alltså 766 för att klara. Och det pallar du? Ja, om det är rekord i sikte. Alltså, du är sån där tävlings... Ja, nu är vi det här laget börjar. Ja. Och ändå är det rätt lång sträcka kvar, kan man säga. Ja, det är det. Ja. Men vi har avverkat, vad blir det, 550 imorgon. Ja. När du spelar Fantomen, är det då du som kryper in i honom, eller är det han som kryper in i dig? Ja, nu börjar det bli det senare, tror jag. Alltså? Successivt sådär. Ja. Menar du det? Du känner liksom hur han tar över. Det är ju en rätt ruskig figur. Hörru du, när kan jag få tala om att det är så att när man är och tittar på Oscarsteatern, så när du kommer in på scenen, då naglas man fast i stolen. Och så bara sitter man där. Du är faktiskt helt otrolig på scen. Jag måste säga det. Alltså, även om det är smickrande. Och vi ska se när du sjunger ditt signum. Fick jag höra att det hette. Det lät väldigt fint. Nämligen Music kul att få, of the Night. Få höra sitt signum. Långsamt, vänligt, omsluts du av vatten, grip den, kinden, sjunk i djupa vatten, vänd dig bort från allt, som om dagen lyser kallt, vänd dig till en mörk och sällsam melodik, och kom till nattens slutna ögon skåda allt som du anat men aldrig vågat se. Gör dig fri, låt dig föra sökt mot fri. Ja, mer fick vi tyvärr inte höra från Phantom of the Opera. Han är, som sagt, rätt så ruskig. Känner du igen dig någonting själv i honom? Ja, då det gör jag faktiskt. Mm. Men inte i ruska, tror jag. Men jag tror att man försöker försvara sin figur. Gör man inte det efter ett tag? Jag måste erkänna att jag gillar honom. Alltså. Jag är på något sätt identifierad med... Ja, det gör jag också. Han är visserligen massmördare, men jag tror man glömmer det rätt fort. Ja, det glömmer man. Man tycker så synd om honom. Det är synd om honom för att han är ful. Ja. Men har du lätt för att identifiera dig med så här lite udda typer? Ja, det har jag, tror jag. Mm. Jag tror jag söker mig till dem faktiskt. Till de här solitärerna. De här, enstöringarna. Ja, enstöringarna. Varför då?
Jag vet inte. Det är väl mina hjältar någonstans, de här som står själva och har någon slags hållning. Nu, Fantomen är väl inget bra exempel som massmördare, men jag tror att nu tänker jag på boken och skildringar av Fantomen, men jag tror att Weber har valt ett skede i hans liv där massmördandet har börjat avta. Visserligen dödar han två i den här pjäsen, men det är väldigt... Nej, det är inte... Nej, precis, så att tyngdpunkten ligger på passionen och på just den här ensamheten och den här hans kontakt med Kristin. Men jag vet inte, jag känner inte det alls, men jag får en känsla av när jag träffar dig att du inte är någon sån här som lätt inordnar dig i grupper och passar i lumpen och i skolan. I lumpen, nej, det passar inte, nej. Har du gjort lumpen? Jag gjorde 3 månader, ja. Alltså, sen, kunde väl tänka mig det. Sen så blev jag, avpoliterad. Mm. Med ömsesidig glädje, eller? Ja, det kan man säga. Du har också valt en rätt egen karriärväg. Det är musikhögskola, opera, modern, explosiv musik, Bellman och Birger Sjöberg. Mm. Och musikal. Och musikal, ja. Även en del dramatisk teater också. Ja. Du tycker det är roligt att göra så mycket olika saker. Ja, det tycker jag. Men jag tycker att det är en skenbar bredd. För om man lägger sig själv på tvären så blir det inte så brett. Det är ganska smal. Även om man lägger mig så jag tror jag. Du blir glad av Birger Sjöberg, har jag hört. Ja, Birger Sjöberg är viktig för mig. Varför då? Ja, det är svårt att säga egentligen. Läs Kriser och kransar. Det har jag gjort. Ja, men alla. Det är i alla fall en gubbe du gillar. Mm. Ja, efter jul så blir det i alla fall såpopera för din del. Blir det? Ja. Jaså. Du var skulle med en tv-serie, trodde jag. Ja, men det kallas för såpopera. Jaha, det är så. Jaha, jag ska tala bara. Så jag ska inte sjunga, utan jag ska bara prata. Ja, just det. Fast det heter såpopera. Jaha, är det. Ja. Men vad är det du ska göra för någonting? Jag ska göra sjökapten. Jag ska göra en... Rolf Dahlén heter han. Son till redaren själv. Sitter kostymen bra? Ja. Jag provade den här i studion för några veckor sedan. Jag satt som en... Ja... Kändes mycket bra. Guld och sådär, ja. En trevlig typ. Det är så skönt att komma över Fantomen ibland. Så. Och du har inga fördomar mot att göra en tv-serie? Nej. Sådär. En del tycker inte att det är riktigt fint. Nej. Jag hade väl det förut, tror jag. Det har väl alla, tror jag, tills man blir erbjuden. Då tycker man det är jättekul. Varför då? Varför har du ändrat det då? Nej, men jag tror att det blir roligt och vi får åka mycket båt, tror jag. Båt på riktigt? Ja, det tror jag. Jag hoppas det. Finlandsbåt? Ja. Men det, jag är så trött jag är. Jag har kört 2 föreställningar då, vet du. Ja, du har det. Så här. Ja. Och det är inte slut än. Du ska framträda här. Ja. Och sen ska du fortsätta till Västerås. Ja, just det. I natt ska vi spela på ett ställe som heter Lord i Västerås. Ja. Och allt är bara en lek, eller? Allt är en lek, ja. Ja. Fast man blir trött av det. Men du, det här med... Jag blev lite rädd här att folk skulle bli besvikna för att du orkar inte sjunga ur Fantomen här ikväll, utan du... Nej, jag har inte mycket röst kvar. Jag har inte så mycket röst kvar, utan jag får använda den lilla kvar till att... Du får bröla lite mer, liksom. Mm. Vad är det du ska göra, då? Jag glömde bort titeln. Det är ingen som bryr sig om titeln. Men vad är det för genre? Taking care of business. Taking care of business, säger jag. Men det är en ganska passande titel, tycker jag. Ja, det är det. Tycker jag, visst. Ja. I love to work with nothing all day. Fast det är inte det du gör. Du jobbar ju med en himla massa olika saker. Ja, men det är väl nothing. En lek, ja. Anna, ni måste ha kommit varandra rätt nära under den här tiden när du timmarvis har sminkat honom varje dag. Ja, och sminkat av. Och nu står du... Hur många timmar har du tidigare tillsammans? Ja, det är stor rutin, ja. Ja, det är ett antal timmar, ja. Men det är ett antal timmar. Mm. Och ni pallar? Ja. Du håller reda på honom så du vet vad han ska göra. Han just reda nu. På mig. Du får faktiskt inte sminka av dig riktigt, för nu måste du upp på scen. Men hur ska jag klara det här nu då? Ja, det brukar gå bra. Jag har i alla fall äran att presentera för första gången i svensk television Mikael Samuelsson med sminkrock. Du får inte ta av den då. Alltså, nej, men jag måste ha på mig. Jo, du får. Klädsamma.